Yo the scorp Shunto Draku Tank Spray Sigraku Tank Spray Draku Tank Spray Sig Fenton Hundred Sig Yo the scorp Nowy homo ciebie jakby 40 Audrey Knock. Ja tu tune from in block, net i jodes kok. Graku snije tekst, vergar malu mest to shock. Ej tu tal to mok, ja hau do ultra tune. No kan jeg spray du fullt av grunn, du rig med grovere struktur. Og wiki nok med det, ingenting går tett. Nok en gang har Graku kommet opp med noe fett. Den nye sprayt er komplett, de er fed på lager. Malingbransjen vet at Graku sitter på en slager. Hvis du mottar klager, er det kun fra konkurrentene. På malingsprayt det är det där vi feteste procenterna. Nu har de spöjt oss och min malen dör på jäntorna. Och skaffa dig en sån här shit, det var du mycket vänt med. Ska du spöjta struktur, vet du var du ska gå? Jag har inte sett en leverandör på lika högt nivå. Du vet en grunnhund kan gränga snå på 1-2-3. Och alla malare är mycket bättre till dig. Graku Tech Spray, Graku Tech Spray. Se ActX, ActX. Se jag dess kock, jag dess kock. Med ActX så får du jobba nog. Sig Graku Tech Spray, Graku Tech Spray. Sig ActX, ActX. Sig jag dess kock, jag dess kock. Med Graku 1500 får du jobba nog. Med Grakus nya RTX, vi gör dess kock på lager. Vi stoppar plunder själv när du följer mig i fagen. Med gammal spöjt du stoppar och kortia i dass. Med nya RTX så faller tinga på press. Pumpa är en slang och den kan inte gå tätt. Men visst någon skulle stötta, hej där fixar du det lätt. Du skifter bara slang, är inte det lite fett? Ska du skaffa den sommaren eller manglar du vett? I 2012 får du en gratis reserve. Ett tillbud som är revolutionerande som RV. Så vis respekt när du säger produkter. Det är framtiden som lämnar det du en gång brukte. För alla vet att tid är pengar då. Nu vet du att RTX är det du tränger så. Nästa gång du gränger, se med vilket namn som poppar upp. Tech Spray, RTX, den som aldrig stoppar upp. Graku Tech Spray, Graku Tech Spray. Se RTX, RTX. Se jag dess kock, jag dess kock. Med RTX så får du jobba nog. Se Graku Tech Spray, Graku Tech Spray. Se RTX, RTX. Se jag dess kock, ja dess kock. Med Graku 1500 får du jobba nog. Den är nästan bättre än Draku. Den nya sprayta till Graku.